Det blir tätt med europeiska kandidater till NBA:s draft i juli. Frankrikes Makondo, Biberovic, greken Hugas, tyske Ariel Hugporti, serbien Uroš Trifunović, Real Madrids Carlos Alocen är bara några av dem som väntas gå när NBA-lagen ska välja nya spelare. Andra är Besson, Begarin, Baptiste, Glass, Akai, Tomasevic och många, många fler. Har det någonsin varit så många europeer som sökt sig till NBA? Vi bara undrar. Och på tal om NBA, WNBA, trots skador har Amanda Saui fått en bra start i sitt nya lag LA Sparks. På sina tre matcher har hon snittat nästan 12 poäng. Det är bästa snittet hittills för henne i WNBA. Dessutom 4,3 returer. Sparks har blandat och gett så här långt efter bland annat senaste förlusten mot bottenlaget Dallas. Serbien presenterade sin 25-mannatrupp till OS-kvalet. Kanske den bästa trupp som en serbisk förbundskapten någonsin fått möjlighet att ta ut. Alla är med i coach Kokorskovs bruttotrupp som spelar matcher i Belgrad där man fightas med bland annat Puerto Rico, Italien och Dominikanska republiken om två platser till OS i Tokyo. Jokic, Bogdanovic, Bjelica, Teodosic, Micic, Boban och unge Pokuševski bland många, många, många fler. Vår OS-trupp i 305 är också fullsatt. Vi är tillbaka. Välkomna! Solen skiner! Välkomna hit till 305. Vi börjar med att säga... Hej Johan Lind. Hej Viktor Petrovski. Ja, och Kribba Sjögren är också med som vanligt. Christer Kribba Sjögren. Om jag får be. Ja, Christ. Men hej, tack. Är det Christer du? Nej, vad skoj. Jaha, okej. Okay. Jaha, ja, det är juni månad och vi fortsätter 305. Vi har inte ens pratat om hur länge vi ska hålla på. Blir det någon sommaruppehåll? Vad tror vi? Ja, men det tycker jag. Litet, juli i alla fall. Kolla, Johan är lite tveksam. Ja, jag är tveksam också faktiskt. Vi får se. Du kanske blir bortröstad som en Robinson-deltagare. Ja, får se till en i juli. Idag i 305 pratar vi naturligtvis om de helt odramatiska SM-finalerna för herrar i SBL där Norrköping blev svenska mästare. Vi pratar om det galna NBA-slutspelet och om FS-seger i Euroleague i Final Four och Micic som blev MVP. Och sen så undrar vi, vad tusan hände egentligen på Riksidrottsförbundets årliga riksmöte? Ja, lite Q&A ska vi också ha, lite. En liten skvätt blir det också, frågor och svar. Men om vi börjar med SBL-säsongen som tog slut häromdagen och Norrköping. Till att börja med, det är onsdag idag. Det betyder att imorgon är den stora banketten. Det är, man har släppt på fördämningarna när det gäller att gå ut och ha trevligt. Hur trevligt har det varit i Norrköping, Johan, de här dagarna? Ja, jag vet inte. Jag har inte varit så mycket involverad i själva firandet. Men jag pratade med några av grabbarna som hade varit där. Och de verkar ha haft väldigt roligt. Så att det har varit bra dagar. Alla skiner. Så att det inte då kanske på förmiddagarna, men annars så. Jag vet inte om man ska prata firande rent generellt så här. Vilka firanden har ni upplevt? Och framförallt, vilket lag och vilka spelare har varit bäst på att fira segrar? Ja, jag hade ju förmånen under mina 17 år i Solna. Rätt många firanden där. Ja, rätt många firanden. Vi hade ju 12 SM-finaler och 7 SM-guld under den tiden. Och framförallt år 2008 var ju roligt då när vi vann dubbelt. Och mycket fest då. Mycket fest var det. Och jag vill ändå att framhålla dåvarande lagkaptenen Leslie Myrten som en bra organisatör av segerfirande. Det ska jag absolut göra. Han höll hög nivå. Fanan högt under en lång tid. Ja, vad säger du då, Johan? Alltså, det största guldfesten på det sättet som man själv upplevde var ju 98. Och då får ju nuvarande och som ordföranden i föreningen, inte ordföranden, men mer klubbdirektör,
höll den fanan extremt högt under den veckan följande 98-guldet. Så att den fanan tog David på ett bra sätt. Vi vill inte uppmuntra till alkoholmissbruk eller annat så här, men det går att festa och ha roligt även utan alkohol, så kan man ju säga. Definitivt. Absolut, absolut. Absolut. Däremot inte så mycket sömn, det ingår inte i festandet, tror jag. Hörrni ni, än en gång, Norrköping imponerade. De vinner 4 raka i finalen. Var det så att Södertäljes energi, alltså bränslet, tog slut? Var det så? Ja, det är väl ingen dum förklaring egentligen. Jag tycker de har gjort ett fantastiskt jobb som har tagit sig till final. Gjorde ett väldigt bra jobb i fjärde finalen. Hade hoppats på lite mer, för jag tyckte inte riktigt att man fungerade på alla cylindrar. Utan det var lite för många som inte nådde upp till den nivå man gjort tidigare i kvartsfinaler och semifinaler i grundserien. Så att jag hade haft lite högre förhoppningar på Södertälje och gjort en jämnare finalserie. Däremot så var ju Norrköping det klart bättre laget och spelade, lite som du säger Victor, med en helt annan energi och intensitet. Och, som grupp, det var flera som kom in och spelade med energi och intensitet. Vi har pratat om det, vi har pratat om att Flacks skada kanske inte skälpte utan hjälpte snarare gruppdynamiken i Norrköping. Eftersom laget knöt sig ihop samman och så vidare. Han i Norrköping viftar ordentligt nu. Ja, du ska få prata. Jag ville bara liksom leda in dig på det här. Jag vill kommentera den förra frågan. Jag vill kommentera det här med Södertälje. Ja, men gör det då. För att jag fick en reflektion. Jag pratade med lite folk igår också som också hade reflekterat över den. Att vi tänker tillbaka på semifinal match 7 som Södertälje vinner en gaskramande sjunde semi hemma mot Jämtland. Och man firar i princip som man tagit SM-guld. Och jag tror att man var jäkligt nöjda och inte riktigt klarade om att ladda om. Och så fick man rejäl käftsmäll i början av serien. Och sen så reste man sig inte helt enkelt från det. Jag tror att man var lättare och nöjda efter att slå ut Jämtland och inte riktigt klarade av att ladda om inför dem. Det var ju ändå bara en dag däremellan, så det var ju en tuff uppladdning för dem. Men jag tror att det kan ha gjort att början blev som den blev, och efter det blev ju uppförsbacken väldigt, väldigt brant för Södertälje. Och då gör det inte saken bättre då av att Norrköping då slöt sig samman efter Flacks skada i första matchen och så vidare. Vi har pratat om det tidigare. Vi har också pratat om att det var ett bra sammanställt lag. Truppen var exemplariskt värvat med mycket bra amerikaner och framförallt Adam Ravstedt, som nu aviserar att han lämnar Norrköping. Det blir ett nytt proffsäventyr i Polen för Adam. Vad betyder det för Norrköping då, att han försvinner? Ja, det är klart att det betyder jättemycket, att man kanske måste tänka om lite i hur man bygger laget. Det finns ju inte så många stora svenska spelare man kan bygga ett lag kring, så då kanske man måste ha en stor amerikan, och då tar ju det på att nu hade ju Dolphins två väldigt bra vingar i år med Phil Carr och Larrier. Om man nu ska bygga laget på ett någorlunda liknande sätt, så kanske man får ta en av de positionerna att bli en big istället. Så det är klart att det ändrar hur Micko har möjlighet att bygga det laget. Och Adam är ju framförallt en exceptionell defensiv spelare som man kan bygga väldigt många olika schemes runt om och spela på väldigt många olika sätt. Och de spelarna är ju inte jättemånga, så det kommer ju naturligtvis att ställa helt andra krav på Micko och laget som så. Och kanske man måste spela lite annorlunda defensivt också, beroende på vad man kan hitta istället. Så det kommer naturligtvis att ställa till det. Men samtidigt väldigt roligt för Adam komma ut, och vi får en liten svensk koloni i Polen. Och polskeligan är ett bra steg, tror jag, för många svenskar att börja med. Kribba, du brukar prata om det här att bygga sitt namn och ta det steg för steg. Jag tycker Polen är en väldigt bra första steg att bygga vidare på. Ja, bara kommentera Polen där snabbt, så är det en väldigt fysisk och stor liga.
Det är jätteintressant. Det är en bra liga, absolut. Frågan är om den är lite för fysisk för Adam och hans spelstil hade passat bättre någon annanstans. Men det är absolut ett bra första steg. En annan fråga som man kan ställa sig nu de här dagarna, när man har, vi har redan nämnt det i en annan podd, nämligen SPL-podden, sista avsnittet där vi pratade med klubbdirektör David Bergström angående hur man tänker när det gäller Europa. Det verkar inte bli något Europaspel för Norrköping. Det var i alla fall signalen vi fick när vi pratade med honom. Vad innebär det? Vi pratar ju hela tiden om att vi måste ut i Europa. Vi måste utvecklas. Vi kan inte bara studsa boll i hallar i Sverige. Vad säger Johan? Nej, jag hoppas att något svenskt lag eller några tar chansen att spela någon form av internationell basket. I vilken form det blir, det är svårt att säga. Det kommer ju förhoppningsvis att startas en ny EVL eller vad det nu kommer att heta, liga, på samma sätt som den som Umeå har varit med på damsidan, som med länder runt Östersjön och sådär. Och om den blir av så kan ju det vara ett alternativ för svenska lag. Annars så är det ju liksom, det är en liten risk med lottningen i de europeiska kupperna. Även om det är geografisk sidning så kan man ju hamna, framförallt är det väl problemet att hamna österut som kan bli dyrt. Men jag hoppas verkligen att folk tar steget och börjar titta på möjligheter att spela internationellt. På något sätt och i någon form. Vi måste börja på de små, ta små steg och bygga på det. Jag läste idag att A3 aviserar att de ska spela i Europacupen då, i Fibas där, och att de kommer att gå ner i budget en del igen då. De kommer att anpassa sitt lagbygge efter Fibas regelverk, det vill säga två amerikanska importer och sen EU-spelare, medan vi då ska ta någon form av beslut, tror jag, på damsidan, om jag förstod det rätt, under helgen, om ja, hur man ska reglera importsituationen i SBL dam. Oavsett vad så är det intressant, det är spännande. Europa-frågan kommer vi alltid att vara, vi alla tre är vi överens här, att Sverige måste spela internationellt utbyte, annars så kan vi inte räkna med att utvecklas förmodligen. Det räcker inte med. Det finns en parallell historia som jag gärna vill nämna. Jag har jobbat en hel del med producera dokumentärfilmer, och en film som jag har producerat handlade om den svenska tennisundret under 80- och 90-talet, det vill säga efter Björn Borg och alla de som kom, Villander, Nyström och så vidare, Pernfors och Järryd. Och det som Svenska Tennisförbundet gjorde när det började gå bra för svensk tennis, när 5 av de 10 högst rankade spelarna i tennis i världen var svenskar, det var att de sa, vi behöver inte göra några internationella resor för våra ungdomar. Vi ska spela här hemma, för vi har så bra kvalitet i Sverige. Så vi behöver inte åka till Spanien eller Frankrike eller Östeuropa. Utan det behövs inte. Och idag har Sverige en spelare rankad bland de 100 bästa på här sidan. Och det ser väldigt mörkt ut för... Vilken ranking tänker du på nu? Tennisranking, ja. Alltså tennisspelare. Mm. Så att det var ju ett stort misstag att man inte förstod att utvecklingen handlar om att vara där ute och härdas och skapa erfarenheter och nya intryck. Och det är väl egentligen det handlar om. Det handlar inte så mycket om att man ska slösa pengar på att spela ut i Europa, utan det handlar faktiskt om att utvecklas. Det är ju det som vi pratar om egentligen. Mm. Okej, än en gång, jättegrattis till Norrköping. De har gjort ett fantastiskt slutspel. Vi hoppas ju också, det kom ju diskussioner. En av ligastyrelsens medlemmar blev intervjuad i SVT i samband med finalerna. Och frågan ställdes då, när kommer SBL här att bli fler lag? Och då sa Bosse Sundberg, som var den som blev intervjuad, att inom 2 år... är det möjligt att det är fler lag och att det kanske är upp till 16 lag är inte omöjligt. Den här frågan har vi pratat lite grann om tidigare. Men kort då, är det en väg att gå utvecklingsmässigt? Om vi bara repeterar det när vi pratar liksom utbyte och så vidare. Ja, vi har ju 9 lag i SBL. Det man pratar om som potentiella är väl Uppsala, Kalmar, Ockelbo som är närmast. Eventuellt Högsbo, EOS, AIK kanske i någon form av framtid. Behöver ju ett Stockholmslag akut, tycker jag fortfarande.
jämför vi oss med länderna runt omkring så har ju Finland och Island 12 lag i sina serier på här sidan och Danmark 10. Danmark och Norge 10. De mindre länderna, Estland och Lettland, har 7, Litauen 10. Och sen har vi de här stora nationerna, Spanien, Tyskland, Frankrike, där vi liksom har volym i ekonomi och invånare. Där pratar vi liksom 18-19 lag. För mig är det jätteviktigt att de lag som kommer upp har en plan, att de har någonting där att göra. Och då pratar vi ändå. Jag gillar ju basketligan, det upplägget. Sen kan man prata om sportsliga nerven med upp- och nedflyttning tas bort. Men jag gillade just att det fanns en möjlighet att ta starka lag dit som har organisation, hall, trupp, som har någonting där att göra då. Jag tror att det är en jättebra, det är ett jättebra mål och vision att försöka ha 16 lag i en framtid. Men jag förstår inte liksom själva kärntanken med 16. Är det, jag förstår inte varför just själva, varför man fixerar vid en siffra och inte vid kvalitet istället. Det får säkert någon förklara för mig som kan det bättre. Men det viktigaste är att det kommer upp lag som är, har en ambition och har en ekonomi och en organisation, hallar, trupp, allting för att vara med där. Inte bara plockas upp för att man får en chans och möjlighet just nu och sen är man borta om ett eller två år. Så om vi tittar på hur Sverige är sin befolkningssynpunkt och det är så mycket basketspelare som finns i Sverige, så i min värld så är 12 ett väldigt bra nummer och för mig är också 12 ett maxnummer. Jag tror inte att vi har tillräckligt mycket basketspelare och tillräckligt mycket människor generellt i Sverige för att ha mer än 12 lag. Sen är ju jag inte lika såld på det som Kribba säger. Jag tycker faktiskt att vi ska ha en upp- och nedflyttning. Jag tycker inte där man faktiskt kan komma upp på sportsliga meriter. För jag var starkt för basketligan en gång i tiden, men eftersom det trots det var så extremt många som ändå tänkte kortsiktigt och vi hade så många klubbar som ändå gick i konkurs trots att vi hade både hängslen och livrem, så tycker jag att det har ju trots allt visat sig att det inte funkade. Så jag tror att vi ska prova med en öppen liga igen. Det är min åsikt. Jag tror att det skulle gynna nerven lite. Så att det tycker jag nog. Sen så svårt att se 16 som Kribba säger. Jag tycker det är lite för många. 12 tror jag skulle vara ett alldeles utmärkt siffra att kunna göra en bra serie. Och ha några lag underifrån som kanske är intresserade av att spela. Förhoppningsvis. För det är problemet om du har 16 lag, då kanske det inte finns något lag kvar där nere som har ambitioner att vara högre upp, eller inte har råd om inte annat. Nej, det blir väldigt mycket om hur man lägger upp det också liksom. Ska man göra något som folk pratar om, den här gamla A1, A2, eller ska man göra, ja, hur ska det se ut? För att någonstans måste det ju bli billigare om man ska utöka serien. Sen är det ju också intressant att titta på alltså hur många, vilka typer av spelare, precis som du var inne på, vad det gäller A3s damtrupp liksom, hur många icke-europeer Cotonou-avtalsspelare ska man få ha liksom, ska vi, hur många amerikaner får man ha, så ska vi följa i FIBAs och deras regler, eller ska vi ha en egen, ja, det där är ju någonting som vi måste diskutera. Jag tycker att vi bör göra som alla andra och inte hitta på egna regler. Men det är också min högst personliga åsikt. Jag håller med Johan där också. Jag håller även med om 12 lag tror jag någonstans är en ganska rimlig nivå. Precis som du säger, vi har inte talangen. Vi har inte, jag ser inte heller i en framtid nu när vi inte, som jag tycker personligen, jobbar lika bra med landslag som vi har gjort tidigare, kommer att få fram lika mycket elitspelare. Och det kanske, jag kanske är kritisk, vi får se om jag får rätt eller fel där. Men jag tror att vi kommer att få svårt att fylla de eventuella 12 lag vi har med svenska spelare. Sen kan man diskutera, ska man ta den smällen då under några år och minska importerna för att göra som en del andra länder har gjort? Ja, det kanske också är vägen. Men det viktigaste här någonstans, det är ju att tar vi det här beslutet att utöka, men det innebär ju också saker för seriespelet, serieträdet. Ska vi då inte ha en superetta kvar? Blir det då bra med det här stora gapet från SBL här ner till basketettan? Och där är ju oerhört viktigt att det finns en dialog mellan förbundet och Superettaföreningarna, ja, egentligen alla föreningar, både SBL och Superettan och Basketettan, hur man vill gå tillväga här.
Mm. Vi får väl se hur det går. Det här är en fråga som den dyker upp. Vi har ju pratat om den förut och vi kommer säkert prata om den igen. Det var en väldigt tvärvändning från att vi skulle gratulera Norrköping till SM-guldet, men härligt i alla fall. Ska vi släppa svensk basket i några ögonblick och gå vidare? NBA, National Basketball Association, slutspel. Oj, oj, oj. Och nu plockas det fram massa papper här nu. För vi har varit... Hur många matcher har du hunnit se sen vi pratades vid sist, Kribba? Jag håller på att räkna. Jag har sett 17 matcher så här långt. Och jag känner ändå inte att jag har full koll på allt. Det ska jag... Nej, men det är det som är problemet. Men ja, det är rätt bra ändå. Det är mycket i första rundan. Någon gång ska vi räkna hur många matcher vi har sett sen episod 1. Nej. Det är inte friskt. Nej, men det är ju fantastiskt. Kan vi inte börja med det som alla pratar om just nu när vi spelar in den här, nämligen Denver Nuggets mot Portland Trail Blazers, två förlängningar, 147-140 till Denver som sagt i skrivande stund leder med 3-2 i matcher. Och vad säger vi om den här matchen? Vad säger vi, Johan? Det var ju en fantastisk prestation av Dame Lillard. Det var två lag som på bästa möjliga sätt försökte maskera alla de brister som de faktiskt har. Det blev underhållande för publiken, men jag tror att med alla de, som jag anser det, misstag som ändå begicks i den här matchen, både från coacher och spelare, så blev det ju lite så här bara, hur gick det här till egentligen? Vad hände? Men Dame Lillard, en historisk match på många sätt. Helt otroligt att sätta 12-3 i en slutspelsmatch som faktiskt betydde någonting verkligen på riktigt. Det är väl möjligtvis... Han satte dem ju dessutom i slutet på matchen, de flesta av dem, sen när det stod och vägde. Ja, han hade 6 stycken sista 5 minuterna och 2 förlängningar. Liksom. Det är 6 av 8 under den perioden, är ju helt ofattbart, varav 2 är för att forsa förlängning. Liksom. Det är möjligtvis Klay Thompsons 2016-match som kan mäta sig med det här skyttemässigt i en slutspelsmatch. Men det är fantastisk insats. Du är inne på det här med missarna. Det är typiskt en coach-diskussion. Alla pratar om att det är tidernas slutspelsmatch. En av dem i alla fall. De är ju så dåliga i försvar båda lagen. Så det blir ju underhållande för publiken. Men så många misstag som begås liksom. Alltså, vad gör Covington? Vi ska inte börja på sådana saker. Men vi får väl börja med de roliga misstagen. Vad gör Mike Malone? Det kan du svara på, Victor. Vad gör Mike Malone? Mike Malone tar alltså ut både Porter och Jokic med 8 sekunder kvar, är det va? Innan, så att säga, innan det ens är förlängning. De leder med 3 poäng. Och Monte Morris, det enda han behöver göra är att sätta sitt sista skott, vilket han inte gör. Och de har inga fler timeouter att ta. Så att han missar sista skottet, vilket gör att... Pratar du straffkast nu? Han missar sista straffkastet, Dame tar bollen. Och där kommer nästa misstag. Och där kommer nästa misstag, Victor, som jag då som europeer, inte det är många amerikaner som tycker att jag har fel, men vi europeer faular ju där. Ja, det kom något sms där i natt från, eller i morse från, ja, snacka om spoilervarning alltså. Ja, varför faular han inte? Visserligen helt rätt, men de gör det ju 2 liksom... gånger också. Han har 2 gånger chansen. Jag höll på att utesluta dig som vän forever. Man får inte kommentera utan att veta att folk är vakna. Jo, men det var ju 3 matcher. Ja, men... Jag visste ju vilken match han pratade om. Herregud. Ja, men hur som helst. Han tar alltså ut spelare som är nyckelpersoner och kan inte ta tillbaka dem. Vilket gör att Lillard kan sätta sin 3 och det blir förlängning.
Men som sagt, med andan i halsen så vinner Denver och har 3-2 i matchen nu. Vad betyder det här då? Är det by default så att Portland vinner hemma i sjätte och det blir den sjunde avgörande? Eller kan Denver ta hem det här nu ytterligare match? Jag tror att Denver tar det här nu, för jag tror inte Portland orkar komma tillbaka efter det här. Mycket kommer ändå hänga på om Nurkic kan klara av och inte ta 3 idiot fouls varje match och stanna på banan lite fler minuter. För annars så får ju Jokic lite för mycket smörgåsbord. Och sen så tror jag att det här med Covington på Jokic får han nog lägga ner herr Stout. Alltså, det är svårt när Nurkic tar så dumma foul som han gör. Den offensiva fjärde är ju liksom, det är nästan så att han inte ska få vara med längre när man tar den. Otroligt intressant match och två roliga lag, om en lag som försöker sminka över alla brister man har. Men det är kul att titta på. Mm. En annan serie som är också intressant, det är ju, vi har pratat om tidigare, New York Knicks mot Atlanta Hawks, där Atlanta seglar iväg nu. Det står 3-1 i matcher, kan avgöras ikväll, tror jag. Japp. Eller? Japp. Ja. Och vad säger vi om Knicks? De fick jubla i alla fall en gång. Ja, de har väl haft en ganska tung serie. Nu blir det lite war of words här fram och tillbaka mellan Clint Capella och lite Knicks hit och dit. Men det är väl så det är matchboll och lite tufft då. Men Atlanta och framförallt Trae Young har ju sett klart bättre ut än Knicks här långt. Mm. Är det någon annan, vi kan prata i timmar om NBA-slutspel, men är det någon annan serie som du har fäst dig vid, Kibba? Ja, alltså västsidan är ju lite jämnare. Östsidan är nästan klar i och med att Milwaukee har 4-0 på Miami och Brooklyn slog Boston med 4-1 och klara, och Atlanta som vi nyss sa leder med 3-1 och Philadelphia leder med 3-1 mot Washington. Så att men Embiid spelar inte i natt. Nej, precis. Det är ju en fråga om hur allvarligt den här knäskadan då är. Så att vi får se vad det tar vägen. Men väst då, så här, som jag pratat om Denver, Portland, den är ju jättespännande. Vi har Anthony Davis skada i Lakers som gör att Phoenix nu leder med 3-2 av matchboll. Kan ju vara väldigt antiklimax för Lakers att åka ut i första omgången. Vi väntar ju spänt på Clippers Dallas match 5. Den ska vi spela sig kväll också, tror jag, så den är jättespännande. Och Utah har ju vänt ett 0-1 underläge till 3-1 mot Memphis, och där ser det väl fördel såklart ordentligt till Utah, men framförallt Clippers Dallas. Den är ju jättespännande och den är slut, den är över. På grund av att Doncic är skadad eller för att de har liksom hittat grejen eller vadå? För att man inte skjuter som Dallas gör i mer än 2 matcher under ett slutspel som de gjorde de 2 första matcherna. Det är alltså the regression to the mean statistiskt sett, så kommer de inte att skjuta så. Och Maxi Kleber kan försöka spela försvar på Kawhi Leonard, men det funkar inte. Kawhi Leonard ägde Mavs så hårt de sista matcherna, så att ja, det är 20, inte kanske 2017 Kawhi, men i alla fall Toronto Kawhi vi har sett de sista matcherna. Så att, nej, jag tror inte att alla har en chans. Nej, det ska bli spännande att se om du har rätt. Jag tycker vi nöjer oss så. För att när vi ändå publicerar det här så vet vi ännu inte hur det har gått. Oavsett vad, fortsätt ett väldigt spännande NBA-slutspel. Kanske det mest ovissa och mest spännande slutspelet på många, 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 många år. Och jag vet att Johan fortfarande hejar på Clippers. Så det är väl, jag hejar inte på Clippers. Men du tror på Clippers? Jag tror på Clippers. Clippers Brooklyn i final har jag sagt från början. Jag får stå fast vid det fortfarande. Ja, vi får väl se. Vi får väl se. Om det är dramatiskt i NBA och spännande, så var det rätt spännande även i helgen när Final Four, Euroleagues Final Four, avgjordes. Vi har pratat om det tidigare. Det var FS mot CSKA Moskva och det var Milano mot Barcelona i semifinalerna, där Barça och FS gick till final. En final som
Ja, det var rätt. Det var rätt okej, alltså. Om man säger så. Eller hur, Kribba? Ja, alltså jag skulle egentligen vilja börja med semifinalerna som också var väldigt okej. Men okej då, vi tar lite buzzerbiter och lite annat. Ja, alltså det var ju två väldigt jämna semifinaler. EFS vann med 89-86 och Barca vann med 84-82. Och framförallt så är det skönt att se att EFS är konsekventa. Att man tar en 20-poängsledning för att sen... Ja, tappa allt i slutet på tredje och början och framförallt fjärde då. Så att det blev en otroligt spännande match av det. Jag hade faktiskt i slutändan kunnat gå hur som helst. Var det rättvist att EFS vann? Absolut. Sannolikt stor matchhjälte med 19-8 tillsammans med självklart kungen av Euroleague Final Four, Mitsic. Som hade 25 poäng och 6 assist. Så det var en rolig match. Danska avdelningen sköttes utmärkt, även om man får hålla ut 15 poäng på och 5 foul på 13 minuter för Iffe Lundberg. Så det var kul att se också då. Nej, jag håller med fullständigt. Det var ju några, igen, dumma fouls. Men ja, han hade faktiskt behövts. Han var faktiskt riktigt bra. Verkligen, verkligen. Ja, och när det gäller Barcelona då och deras semifinal. Ja, Johan har ju jättekunnig på Barcelona, sett de mest, jag har sett alla deras matcher i år också, men de imponerade ju grymt i första perioden när man körde över totalt EFS, men EFS klarade av att vara kvar i matchen, vilket ju var imponerande. Deras defense i första perioden var ju helt fantastiskt från Barcas sida. Man leder bara med 3-27-24. Och fortsätter sen... Nu tänker jag på finalen. Barca-Milano var egentligen ett ställningskrig, tycker jag, ganska länge. Där de vänder i andra halvlek Milano. Barcelona kontrollerar första. Pau Gasol går in och är väldigt bra. Calathys gör ju en fantastisk match för Barcelona. Tyvärr stukar han ju foten som påverkar honom sen i finalen då. Jag tycker det var en bra match. Rutin i Milano, men Barcas lite bättre trupp tycker jag tog ut sin rätt i slutändan. Och sen blir det final. En final som... Ja, fast nu glömmer vi ju alltså att Barca vinner på sista skottet. Ja, men okej då. Säg det då. Alltså, Kevin Panther som är kanske hetast i hallen i Köln har dragit i allt, missar en öppen trea. Higgins får bollen, dribblar över hela banan, stannar och poppar i den med 6 kvar. 0,8, ja. Oh. 0,8 kvar. Alltså, fantastiskt slut. Game winner på bussen får man ändå säga. Liksom. Det är inte så ofta det sker i en Euroleague-semifinal, så det vill vi gärna ta med. Nu kommer vi till finalen, Viktor. Det gör vi, och det blev också en bra match på många sätt. Framförallt andra halvleken exploderade i både individuella prestationer men också matchmässigt väldigt, väldigt intressant. Två lag med, kan man säga, två olika typer av basket som de spelar. Ja, det får man väl säga. Ingen som tog den. men det var en bra match, det var en bra final. Det har ju varit lite sisådär. Jag tycker att Euroleague-finalerna kan vara både tråkigt, men det här är ju, nu är det liksom fart, det är fläkt. Högintensivt och bra skytte från alla håll och kanter. Och Shane Larkin och Mitsic gick till jobbet i EFS, får man ändå säga. Verkligen. Alltså, Kribba var ju inne på den här med den stukade foten på Nikolaitis. Och visst, jag förstår Jasikevicius att han ville spela sin stjärngard mycket, men ja... Som Barcelona-fan så hade jag nog gärna sett att Adam Hanga eller någon annan fick lite fler minuter, för jag tycker faktiskt att man torskar matchen på att man har Kretis in i andra halvlek. Alltså han är ju väldigt hämmad av sin skada och kan inte göra sig själv rättvisa på något sätt. Liksom. Han springer runt och faular på allt och kan inte sätta ett skott. Så, alltså... Sen så ska man inte ta någonting ifrån Mitsic och Larkin. De var fantastiska, men de var ju 5-4 i stundtals i andra halvlek. Alltså.
Jag tyckte att Barcelona hade en rätt bra gameplan i alla fall. De startade stort med Claver på Misic och hade, som jag var inne på tidigare, en väldigt bra första period där EFS ska vara glada att de hängde kvar i matchen. Barcelonas defense och energi och intensitet i första perioden var imponerande. Barca spelade ju väldigt mycket pick and roll och väldigt mycket post-ups för Mirotic och Davis, och hade ju, som du var inne på Johan, väldigt svårt. Man har ingen riktig kreatör utan Kalaitis på banan och borde kanske gett andra chansen att göra det. Sen blev det också en hel del nerver och tryck i och med att det var väldigt mycket fokus på domarna från Jasikevicius och spelarna, så man tappar ganska tidigt fokus, tror jag. I alla fall inte kanske så mycket spelarna som Jasikevicius. Medan då Ataman, han vågade verkligen ha förtroende för sina stjärnor. Larkin började inte matchen alls bra, men avslutaren är helt fantastiskt och får väldigt mycket uträttat i slutet av matchen. Och de, Larkin och Misic attackerade ju väldigt bra mot Barcelona när de bytte mycket på pick and roll och skapade väldigt mycket. Så jag gillar ju Barcelonas det här som de numera, som jag vet inte om jag ska kalla det, men det här med switch and shrink som de heter på kryss och ringar språk, men som egentligen är en variant av next bara. Så det blir ju konstigt när det är Kalaita som flera gånger ska plocka upp på vingen. Det blir ju konstiga matchup. Men du är inne på det här med att man vågar göra grejer. Alltså Sanli är ju bästa spelare, så du sjunger om det första kvarten för EFS. Men han får ju inte spela sen. För han fattar att det är bättre att downsiza och gå smått mot Barcelonas stora lineup. Liksom. Jag tycker att Ataman vann coachmatchen i den här matchen. Ganska överlägset faktiskt. Slutresultat 86-81. Och som sagt, Micic. Micic blir MVP. En intressant spelare, Vasilij Micic. En kille som har gått den långa vägen, får man ändå säga. Det pratas väldigt mycket om Jokic och Bogdanovic och Teodosic och de här, liksom Bjelica. Men Micic har ju liksom vuxit sig in i den här rollen som en viktig spelare. Vad säger vi om honom som spelare, Kriba? Jag vill bara bygga vidare på det som vi brukar tjata om. Jag har ju sett Micic i här 19 VM-finalen i Prag, FIBA då, mot USA, där han startade och spelade mycket minuter. Så att sådana matcher har gjort honom bättre som ungdomsspelare. Tidigt spelat på hög nivå i Serbien. Så att det är viktigt att få in de här landskamperna. Det är viktigt att få bra motstånd. Han har ju gått, som du säger, den långa vägen. Och jag vet ju att hans agent nu, Johan, har ju gapat och skrikit lite grann om att han kommer bara gå om han får en situation som är annorlunda mot Spanoulis. Han inte får sitta på bänken. Och jag tror han var klar för OKC. Har du hört något annat? Jag, det är tydligen inte så. Nej, han är inte klar. Och det är lite det här, agenten tror jag ska passa sig för att köra den europeiska varianten mot NBA-lagen. Liksom, då tror jag inte att någon kommer att garantera någon speltid. Särskilt inte som man har Shai Gilgeous-Alexander och KC liksom, som ska ha bollen de närmaste 5 åren. Micic är ju en NBA-spelare definitivt, men frågan är vem som tar chansen och vem som betalar om de pengarna. För man ska ju klart för sig att han tjänar ju inga dåliga pengar i EFS, så ska han åka över så är det ju ett relativt dyrt kontrakt vi pratar om. Det ska bli spännande att se om någon tar chansen. Liksom. Annars så tycker jag att han har ett otroligt bra situation där han är. Och Ataman blir väl kvar, som jag förstod det som nu. Det är ett 2-årskontrakt har jag läst för en vecka sedan, ursäkta. Ja. Så han är svårt att få en bättre situation än vad han har, men jag förstår ju om han vill ta chansen och spela i NBA, självklart. Det är väl den stora drömmen för alla. Jag tror att någonstans i det här med Campazzo i Denver, att man har sett att det faktiskt går, att du behöver, även om du är en endimensionell spelare, så går det om förutsättningarna är de rätta med coacher och gruppen. Anadolu Efes, som alltså vinner med 86-81 i finalen mot Barcelona. Det här är väl första gången som de vinner. Definitivt Euroleague har de aldrig vunnit tidigare. Fenerbahçe vann ju 2017 som ett av de första turkiska lagen som har vunnit någonting stort i Europa. Jag läste en artikel idag, bara kompletterade. Fenerbahçe har gått ner från 31 miljoner euro till 19 miljoner.
Och, men vill ju egentligen bygga vidare på den truppen man hade i år. Och får de vara hela och friska så är det ju två förmodligen väldigt bra turkiska lag till nästa säsong. Mm. Men som sagt, vad betyder det här för turkisk basket då? Att FS faktiskt vinner Euroleague, Johan? Alltså jag tror att det betyder en hel del. Men ska ju också ha klart för sig att de här lagen har ju sådana trupper att det är ju inte samma lag som spelar i Turkiet som spelar i Euroleague. Liksom. Det är ju väldigt många andra spelare som spelar matcherna på hemmaplan. Och det är en liten annan värld. Jag brukar säga att det finns det är ju tre olika sporter i liksom basket. Det är liksom det vi håller på med här hemma i Sverige. Det är liksom Euroleague som är nästa sport och sen NBA som är en tredje sport på liksom ett trappstegen där. Det är klart att det betyder för mycket för turkisk basket, men de är så pass bra just nu så att jag vet inte riktigt, det här är nog mer ett kvitto på att det de gör är rätt liksom. Sen är det ju kanske inte bara turkiska spelare som spelar här, det ska vi göra väldigt klart för oss, men det är ju ett kvitto på att de turkiska lagen fortsätter att leverera. Och jag tyckte det var lite roligt att Ataman skämta lite. Han brukar vara jag tyckte han var jätterolig på presskonferensen när han sa att Bauer, man får ju ge mig två pokaler nu. Vi ska ha en för förra året och en för i år. Liksom. Mm. Så att, han var ju lite så här, ja, det var ju... Men han har ju rätt i, de skulle haft en för förra året också. Så, ja. Mm. Grattis till FS och turkisk basket, får man ändå säga. Och Euroleague, vi får ju se hur det går nästa år och vilka som visar framfötterna om Barcelona kan komma tillbaka ännu starkare och eftersom det var första de har ju lagt gången bud på Marc Gasol. Ja, bara en sån sak. Om de kan vinna, det är nu snart 20 år sedan de vann Euroleague-titeln senast. Få hem broscherna, det blir målet nästa år. Det är drömmen. Towers. Ja, vi får väl se hur det går med det. Sen kommer det lite nya lag också. Unix, Kazan och Monaco kommer in. Jag gissar väl att Khimki och något lag till försvinner. Och några lag får väl mer långtidskontrakt, eller vad vi ska kalla det. Långtidslicens, A-licens var Johan också. Så att, det där med säljandet, och jag vet inte vad som händer i Grekland och lite sådana där saker. Grekerna är svåra att ha koll på. Men jag väntar ju bara på när fler fotbollslag ska ta, för nu är ju Euroleague nästan en fotbollsturnering som FS, Fenerbahce, alltså alla de här har ju nästan fotbollslag. Jag bara ge en A-licens till Arsenal eller Manchester United eller Liverpool eller någonting, så vi får ett brittiskt lag också. Det ska ju helst vara ett London-lag så de kan lira O2, men ja. Det är ju, precis som du säger, det är fascinerande. Jag läste en artikeln om Fenerbahce att alla de här andra idrotten inom citationstecken går typ 35 miljoner euro back. Då kan man förstå hur mycket fotbollen går plus i Fenerbahce. Ja, i alla idrotter får man vara riktigt ärlig. Ja, precis. Fotbollen det är bara Baskonia, det skulle vi prata med Jocke Linde lite om. För Baskonia har ju det omvända upplägget. De äger ju ett fotbollslag som genererar pengar åt basketen. Nu är väl det, de håller ju på att åka ur La Liga, så jag vet inte hur det gick där. Blir Jocke arbetslös? Ja, hur som helst. Nu lägger vi locket på för Euroleague för denna säsong. Och tillbaka i de gång i höst. I helgen som gick så var det riksidrottsmöte. Det betyder att Riksidrottsförbundet kallar alla specialförbund till årsstämma helt enkelt för att reda ut olika saker. På agendan fanns det bland annat val till ordförande. Björn Eriksson, som redan satt som ordförande, blev omvald på ytterligare 2 år. En annan fråga som dök upp var hur det var med taket. Alltså taket på hur mycket pengar som respektive specialförbund ska få från de pengar som Riksidrottsförbundet delar ut. Det finns inget tak, eller det fanns ska jag säga, inget tak sedan 2 år tillbaka när det gäller hur mycket pengar man kan få som specialförbund. Och fotbollförbundet, det största förbundet, hade 14% av alla intäkterna. Det var en motion som lämnades in av Triathlonförbundet där man ansåg att man ska ha tak, precis som man haft tidigare, det vill säga som ligger på 10%. Fotbollförbundet är det enda förbundet som har alltså över 10%.
Detta motsades, eller det fanns protester från fotbollförbundet mot detta naturligtvis, och även från styrelsen i Riksidrottsförbundet som inte tyckte att det här, den här motionen skulle röstas igenom. Men det gjorde den med stor majoritet. Och Johan, vad innebär den här motionen och vad innebär beslutet att det finns ett tak på 10% som man kan få som specialförbund? Ja, för fotbollen är det ju en riktigt dålig affär. De får ju runda slängar 25 miljoner mindre per år. Och de tas väl direkt, om jag förstår rätt. De ska ha väl budgeterat för att få dem under det här året. Och jag tror inte att man kommer att få det nu. För de andra idrotterna är det naturligtvis ett plus. För det ligger man kvar på sina gamla nivåer, eller de nivåer som var från 2019. Eller fram till 2019. När, som du så fint sa, Victor, att det här togs bort. Och för svensk basket del så tror jag att det innebär att man får behålla intäkter någonstans mellan 700 000 och 2 miljoner. Där kan man diskutera hur man räknar på det. Ja, det lite lustiga som jag tyckte var att svensk basket röstade för fotbollen i det här fallet tillsammans med innebandyn och något mer förbund som röstade, som utav de större som gick på fotbollens linje. Varför gjorde man det? Ja, det vet jag inte. Man kan ju hävda att det ska vara ur ett rättvisesynpunkt så har ju förstås Karl-Erik Nilsson rätt när han går ut och säger att fotbollen har en så stor andel av verksamheten i Sverige att man ska ha en större andel av bidragen. Och det är ju helt rätt. Men om fotbollen har alla möjligheter att kunna bedriva en så stor verksamhet som man faktiskt har. Och det är ju kanske en annan strukturell fråga i svensk idrott. Men jag tror, det är väl min personliga åsikt, att om fotbollen får fortsätta få så pass mycket mer pengar än alla andra så kommer fotbollen fortsätta bli ännu större och ta ännu mer. Det kommer göra att stora delar av övriga idrottssverige försvinner. Det är mycket möjligt att jag har fel, men det är så jag ser på frågan. Så jag tycker att svensk basket och övriga förbund ska försöka hålla emot och försöka fördela pengarna så att vi kan ha en så bred idrottsverksamhet i Sverige som möjligt. Det är ju min personliga åsikt. Så där tycker jag att det var lite konstigt att basketen röstade som man gjorde. Sen förstår jag ju rättvisa aspekter. Man kan tycka att ja, men fotbollen är störst. Då ska de ha mest pengar och då får de ändå mest pengar, för det som du säger, Victor, de enda som slår i. Man kan diskutera, för det finns egentligen 8 kriterier och det är inte bara mest utöver, det finns lite andra kriterier också. Så paraförbundet slår nog faktiskt i taket också. Alltså Paralympics, alltså handikappidrotts. Så de tror jag faktiskt förlorar på det här också. Om jag ska välja när jag satt och räknade på och tittade på siffrorna. Ja, det är ett ganska krångligt system, men ändå som jag tror ett bättre system för att få ett mer jämställd svensk idrott än att ge det bara på det förslaget som var från 2019. För det förslaget mörkade lite, om jag ska vara ärlig. Om man läser den motionen som röstades igenom 2019 så är det inte helt solklart att det taket ska tas bort. Jag tror att det var en del som fördes bakom ljuset när man röstade igenom den. Och där gjorde fotbollen ett väldigt bra lobbyverksamhet då 2019. Vilket man också kan säga att Triathlonförbundet gjorde i år. En bra lobbyverksamhet, för de fick ju igenom sin motion i år. Men jag tycker att rätt blev rätt. Men det är min personliga åsikt. Ja, och återigen, det är ju ett beslut taget i demokratisk anda. Det vill säga, vad en basketbollförbundet och andra förbund som inte fotbollförbundet, så är det ju taget ett demokratiskt beslut. Vi har försökt, för det kom ett uttalande från basketbollförbundet om varför man bestämt sig för att rösta som man har gjort. Nu har det, i samband med att vi skulle göra den här 305-sändningen här nu, så försökte vi plocka fram det uttalandet, det pressmeddelandet. Men vi kunde inte hitta det. Jag vet inte om den har råkat försvinna bara, eller vad det nu är. Vi
Så om det är någon som har den får ni gärna skicka den till oss. Men om jag minns rätt så fanns det också förklaringar som var utifrån att ur rättvisetänket, utifrån att man inte ska ändra någonting från förbundet. Men riktigt exakt varför svensk basket ställer sig på fotbollens sida, det kan nog vara bra att förtydliga om inte annat. Och då är det bra om det finns ett pressmeddelande som folk kan läsa. Har vi något mer att säga i den här frågan just nu? Vad blir det för konsekvenser då? Ja, vi pratar om fotbollen, tappar ett antal miljoner. De säger ju att de här pengarna skulle egentligen ha gått till barn- och ungdomsverksamhet. Och det är de där det drabbas. Det är de som kommer att drabbas av att de här pengarna, just de här pengarna, försvinner. Ja, de sa ju till och med utanförskapsområden väldigt, väldigt drastiskt. Det var väldigt... Det var, väldigt drastiskt från Svenska fotbollsförbundet. Ja, men det var lite krokodiltårar kanske. Vad vet det är jag. Intressant att det är just de områdena då som i så fall får först lida skada, eller vad vi ska kalla det. Ja, fanns det lite, inte andra områden som man kunde i så fall... Kanske. Men det finns ett hot också från fotbollsförbundet att dra sig ur Riksidrottsförbundet på grund av detta. Vad säger vi om det hotet då? Mycket kort, Johan. Det skulle ju göra det idrottspolitiskt väldigt intressant att se hur övriga idrottssverige ställer sig i sådana fall. För då skulle vi ju börja prata om LOKAK och stöd från regering, stat och regering och sådana saker. Vad gäller där? För de hävdar ju det här med lika berättigande regeln fotbollen, att alla ska behandlas lika. Så det blir väl en tolkningsgrej för idrottsministern och idrotts- och kulturministern som det så fint heter numera. Ja, Viktor? Mm. Vi får väl se. Vi kommer tillbaka till frågan. Det lär ju bli en fortsättning på det här och vi får resonera än en gång. Det här är ju någonting som man bör diskutera på årsmöten och även remittera ut till klubbarna kan jag tycka. Då. Så det är ju viktigt att flera får tycka till om det. Inte kanske bara basketbollförbundet. Utan, jag vet inte om alla har varit inblandade i det här tidigare. I så fall så är det mitt fel. Ja, oavsett vad. Basketbollförbundet tyckte inte... och blev inte, de blev nedröstade helt enkelt tillsammans med fotbollsförbundet. Ja, vi ska alldeles strax avsluta veckans 305. Vi är lite fyrkantiga i ögonen, några av oss i alla fall, för vi har sett så många matcher på felaktiga tider på dygnet. Men vi avslutar med en fråga. Frågor och svar, Q&A. Den här kommer från pseudonymen Shaq Daddy. Shaq Daddy som ställer frågan. Som basketälskare är det ganska självklart att önska att ens egna barn ska testa och fastna för basket. I övrigt verkar det råda konsensus om att det är bra för basketspelande barns utveckling att även syssla med andra sporter i unga år. Så, vilka andra sporter har barnen mest nytta av som basketspelare? Hur resonerar ni? Tack för ett bra program, Shaq Daddy. Johan, du som jobbar med unga människor, vilken annan sport skulle vara bäst att kombinera? Om man ska gå liksom trappan för att bli liksom bättre basketspelare, då skulle man så här börja med barngymnastik någonstans här 2-3 års åldern, köra på med sin barngymnastik där under en ganska bra period för att lära sig rörelse. Gärna bygga på med lite friidrott där från 5-6 års åldern så man får en bra löpskolning och hoppteknik. Jag tycker även att simning inte är att förringa då det också är en helhetsträning. Där man även kan lägga in en lite brottningsträning. För att sen då vara en fullfrädjad ett idrottsbarn när man ska börja lära sig tekniska färdigheter någonstans mellan 10-12 års ålder i basket. Liksom. Så att, det finns ju klar fördel med att hålla på med idrott där du lär dig hantera kroppen som gymnastik och friidrott. Det är mitt svar. Och simning. Och brottning. Ja. Vad säger Kribba då? Nej, men jag håller med Johan. På något sätt är det bra om man har en plan. Det är ju börja tidigt med motorik och koordination och lek. Och kanske till och med om man vågar lite tävling. Sen fortsätta den här resan. Friidrott tycker jag är jättebra. Gymnastik är inte fel. Både för killar och tjejer. Det bygger mycket kroppskontroll och sådana saker.
just att våga hålla på med de här idrotterna kombinerat med vad man nu gör i övrigt är ju, det är helt okej att hålla på med flera idrotter. Det tror jag är jättebra. Hur länge ska man göra det då? Om man nu, ja, det här är intressant att höra lite vad Johan tycker, som säkert är mer påläst. Det finns det ju lite olika skolor. Men det är väldigt vanligt med att på vintern så spelar man basket och på sommaren spelar man till exempel fotboll. Det är ju rätt vanligt. Ja, det problematiska med det är ju att bägge idrotterna är åretruntidrotter idag, och de flesta idrotter i Sverige är åretruntidrotter idag. Men jag tycker att man ska hålla på med flera idrotter så länge som möjligt, utifrån det perspektivet. Jag tycker att det är bra att träna mycket. Det vore väl en sak om vi tränade basket 5 dagar i veckan när vi var 11 år. Men det är ju väldigt få basketföreningar som gör den professionalitet i träning som det skulle krävas av de klubbar som skulle göra det. Det vill säga att de 5 passen är kanske inte basket, det kanske är ett friidrottspass och ett fyspass. Men då tycker jag att det är bra att man håller på med andra idrotter som man får träna. Jag glömde faktiskt en idrott som jag fick av en förälder här för inte så länge sedan, som påpekade för mig att det är väldigt, väldigt bra att dansa. Utifrån det här som vi pratar om med koordination och rörlighet. Och det håller jag med om. När man tänker på Cheska kör ju med det i Moskva. De kör ju ballett med sina U18-grabbar. Det tycker jag är lite småkod faktiskt. För att få träna bålstabilitet och koordination. Ja, det och fram. Räcker det bara fredagar och lördagar, tror du? Men Bolshoi teatern kör andra dagar också. Liksom. Jag tror också att man måste våga faktiskt bygga kropp, lite fysisk träning med vikter, sen inte tokköra med stänger och tunga vikter, men att man vadå, faktiskt, tyglyftning alltså? Ja, alltså anpassad fysisk träning lite tidigare. Fast det är ju ingen sport. Nej, men sen fysiken betyder ju väldigt mycket i de flesta idrotter, även såklart kanske nästan mest i basket, och att man vågar, det tyckte jag Jocke Linde pratade om i sin podd, att man måste, i sin intervju på vår podd, att man måste våga, vi vågar starta upp fysträning där vi faktiskt bygger atletism och explosiv styrka på rätt sätt, som är nyttigt för en basketspelare, lite tidigare än vad vi nu gör, kan jag tycka. Okej. Det jag kan tillföra i den här diskussionen är ju att 1979 års skytteligavinnare i fotboll med 14 mål, Matte Werner, Hammarby, han har alltid i hela sin karriär tackat basketen för att han blev så bra fotbollsspelare. Att han kombinerade basketen med fotboll gjorde att han allt det som vi pratar om, vi strävar efter, det fick han av basketen, det vill säga spänst. Och i flera fotbollsledare, jag tror han Hasse Eklund i Öster och Tommy Berggren i Djurgården spelade, tror de också Jonas basket. Virmola. Ja, Jonas Virmola som blev proffs i England till exempel. Och absolut. Om vi vänder på argumentet, så tackar alltid Hakim Olajuwon fotbollen för att han blev så bra i basket. Så är det, så är det. Så det finns, det är definitivt inte fel att hålla på med flera sporter. Vilken sport ska man inte hålla på med då? Vilken är liksom så här, det där hjälper ingenting. Är det bordtennis det, eller vad är det som? Ja, men det är hand-eye coordination, vet du. Det är det. Det kan man ju, men jag vet inte riktigt. Dart. Dart, men det blir ju sådana här, alltså idrotter där inte den fysiska förmågan utvecklas. De är ju inte så många. Så att sådana idrotter, jag menar, jag skulle inte gärna säga att curling kanske är jätteutvecklande för en basketspelare. Sen är det ju väldigt trevligt att spela curling, men jag tror inte att det hjälper en basketspelare i sin utveckling. Ja, jag håller med. Jag satt och tänkte på att försöka hitta någon sport som inte... Men det är som Johan säger, det handlar mycket om den fysiska ansträngningen, vad som hjälper den rent fysiskt. Har vi några andra idrottsmän? Har ni några mer på minnet? Som Patrik Sjöberg. Mycket bra. Han spelade basketspelare. Han spelade väl i eran klubb? Va? Högsbo var väl han? Han kanske var i Högsbo. Jag tror fan att han spelade i Stockholm ett varv. Kanske inte gjorde. Nej, jag tror inte. Nej. Bara Högsbo om jag kommer ihåg det. Sen har vi ju omvänt också. Leslie Myrtille har spelat hockey till exempel. Bröderna Persson också gjort, va? Stämmer bra. Ja. Vi nöjer oss så här nu. Det plingar, det är mina mejl. Vi spelar in mitt på dagen här nu. Och nu får det räcka med 3.05 för den här veckan. Vad händer den här veckan, Johan?
Är det något spännande nu när vi har släppt på alla fördämningar och alla kan spela basket överallt? Nej, jag var faktiskt i Södertälje igår och spelade match med pojkar 09. Nu när vi har släppt. Så det var jättespännande. Annars så är det väl titta på NBA-slutspel håller jag på att säga som gäller. Och planering inför alla studentgrejer som kommer här om några veckor. Någon vecka kanske man ska säga. Och till Kribbas, Johan. Till Kribba får vi ju ändå säga grattis med tanke på att han har lyckats få ett hederligt jobb till slut. Ja! Ungefär som att jag aldrig haft det tidigare. Ja, men tack för det. Nej, men det är kul igen att vara tillbaka och coacha efter corona och diverse utflykter. Så det känns spännande och roligt. Så att jag coachar 3 dagar i veckan här nu fram till midsommar. Och för att komplettera det ni sa så är det väl också lite faktiskt träningsmatcher för damlandslaget som också är på väg inför EM som snart börjar om ett par veckor. Och på tal om det så fyller ju faktiskt förbundskaptenen år idag. Ja, just det såg vi. Marco Crespi, grattis. Grattis. Grattis säger vi då från 305 till Marco. Och vi säger också farväl. Arrivederci får vi då säga på italienska då.